Välkommen tillbaka till Stacken, Darin Gustafsson här och Kim Hindart. Vi släppte ett avsnitt för ett tag sedan där vi pratade lite grann om IT-tjänster och IT-lagar och hur de i vår mening inte riktigt hänger ihop och hakar på och sen har vi fått lite efterspel på det där lite frågor och lite diskussioner plus vi tänkte vi, vi kan ta en vända till för att utveckla det här lite mer så det tänkte vi göra idag Kim. Uh, till att börja med så nämnde vi Cloud Act ganska mycket förra i det avsnittet och vi kanske ska börja den i den änden då. Vad innebär Act? och sen skillnaden i attityd mellan EU och USA i våra datalagar. Ja, Cloud är ju ett exempel som har fått mycket publicitet. Och det är ju mest för att den påverkar de här stora jättemål Google, Microsoft och Amazon. Men Cloud är ju inte ensam om att vara en sån här lag som går i konflikt med EUs lagar och fundamentala idéer. Det finns väldigt många andra stater som vi kan dra upp. Kina är en av dem. Vi har en hel del, får inte nämna Nordkorea. Pakistan, ja, Iran. Det finns ett gäng. Så det finns ett gäng. Så att, vet du vad, synen på det här med rätt till personlig integritet och individens rättigheter skiljer sig sig världen över. Det är ju bara att konstatera. Det som är ändå relevant i Cloud Act är att det är ett västland den här gången som har gjort det. Och vad var det då med Cloud Act? Jo, Cloud Act är ett förtydligande på det som var en gammal Electronic Surveillance-lag som finns i USA sedan tidigare. Det Cloudet säger är att en warrant eller supina, en husransakens order- utdömd av en amerikansk domstol, behöver inte ha ett sort av MLAT, alltså Mutual Legislative agreement treaty, alltså det vill säga att du måste komma överens med ett annat land för att den ska gälla. Det vill säga, USA egenmäktigt säger att en warrant utfärdad amerikansk domstol, gäller information globalt. Det räcker för deras skull. Och det här är ju ändå en intressant aspekt i liksom synen på saker och ting. Därför att då betyder det att USA anser sig ha rätt till att få information. Även om den är så att säga sparad någon annanstans i världen. Det här var ju mer en sån här grej för att kunna bekämpa brott och terrorism i länder som inte tänker lämna ut information i alla fall. Men den har i exempel tillämpats, till exempel på europeiska datahallar och europeisk lagring. Och det blir ju en väldigt intressant aspekt i just det här. Jaha, en amerikansk domstol anser att federala polisen i USA har rätt att begära ut information sparad på Irland. Ja, utan att då ha någon form av samarbete och överenskommelse med Irland. Och den irländska domstolen har sagt att det här är okej, okay, vi håller med. Er. Hela EU-processen kräver att du har ett så att säga mutual agreement, att du kommer överens. Så att om EU skulle begära ut saker från USA och anser att det här är en viktig information, det stoppar brott, då går de via Interpol, ber Interpol ta kontakt med USA i det polisiära samarbetet och kommer överens så att det är både en irländsk rättsprocess och en amerikansk rättsprocess för att garantera rättssäkerheten. Det är ju den nu USA har gått förbi och anser att vår interna rättssäkerhet är good enough för hela världen. I, i deras åsikt, ja. ja. Men det här, det här är ju fortfarande stämt att det är land som den väl... USA i, så fall, i det här fallet då skulle vilja kräva ut data från, måste ju inte lämna ut data. Det är bara att de själva tycker att de har rätten till att kunna få ut det. Precis. Och det finns ingen restriktion i själva Cloud Act-lagen som säger att det är bara amerikanska bolag det gäller för eller att det är, utan den Cloud Act-lagen har skrivits väldigt global, förtydligande. det vill säga det som krävs för att du ska kunna begära det här, det är en amerikansk domstol har gått med på det, precis som vilken annan husrannsakan som helst. Men det är ju en sån intressant aspekt då att amerikanerna anser att deras interna rättsskydd är tillräckligt för hela världen. Och den kan ju diskuteras ganska mycket om. Men den täcker ju bara amerikanska medborgare. För det är ju den stora skillnaden gentemot GDPR exempelvis där GDPR anser att det spelar ingen roll om du är europeisk medborgare eller, eller internationell. Din integritet är fortfarande relevant. Ja, ja men allas information kan lämnas ut ja, via CloudEct. Så att den, de bryr sig inte. Ja. Nej, precis. exakt. Nej. Men det är det som är... Men, men amerikansk rättsprocess täcker ju bara amerikanska medborgare. Mm. Därför att dels ett, jag kan inte rösta om jag inte är amerikansk medborgare Nej. till lagstiftarna. Och två, det finns inget konstitutionellt skydd i, uh, i USA för icke-medborgare. Konstitutionella skyddet gäller bara amerikanska medborgare. Mm. Vilket gör att hela rättssystemet är lite skevt då eftersom det gäller då inte icke-medborgare. Så att det här med att de faktiskt som ett land säger vi ger oss själva rätten mm. att hämta information från alla andra. Mm. Sen då ska vi se det här, vad är då risken med att det sker? Ja, Alltså risken om du inte använder en amerikansk leverantör som har sin ledning i USA är ju betydligt mycket mindre för då har inte amerikanska federala polisen möjlighet att göra en påtryckning. För även om de får en husransakan och det är någon, ett bolag som ligger i Irland och har sin data i Irland de kommer ju inte kunna åka över till Irland och kräva ut den datan utan att samarbeta med irländsk polis. Nej, det, det är precis. det som är förtydligande. Är exakt. Däremot så husrannsakan har inget hinder för det. Mm. De anser sig med sin husrannsakan, som mm. har fått amerikansk domstol, ha rätt att göra det utan att behöva ett samarbete. Rent praktiskt kommer det inte att gå. Däremot så blir det ju så intressant då att om du har administratörer, alltså folk med access till datan i USA, mm. då kan de tvinga dem. Att hämta data, ta ut den, därifrån. Ta ut den från Irland och mm. ge tillbaka den. Kommer det här att ske i mängder? Nej, det kommer inte att ske. Nej. Vi har case där det har skett, det vet vi. Och både Amazon, Microsoft och de gör en väldigt bra i att de motarbetar det här i sina rättsprocesser och ser till att de vill inte göra det. Nej, Microsoft var exempelvis ett väldigt känt fall just när de verkligen bestred det här. att De, de, de tyckte själva att det här var extremt osunt, <laughs> både dels för sina kunder, för sin egen affärsmodell och egentligen bara rent ja, näst, snudd på etiskt. Ja. Så de, de bestred i vart fall och outcomen av den var att de tvungen, var tvungna att anpassa sig till ett amerikanskt lag i alla fall. Ja. Men, och nu är vi tillbaka till en diskussion vi hade förra gången. Tjänster och leverantörer som vill åt ett håll och mm. lagstiftning som vill åt något helt annat mm. håll. Och det här står ju i total klinch med varandra. Och det har ju blivit effekter, inte bara, inte bara att leverantörer bör opponera sig mot det här. Vi har ju exempelvis vår svenska ESAM som har ja. ett ett starkt utspel i Precis. förhållande till det här. Och det är ju ESAM som pratar om sekretessbelagd data, det vill mm. säga information som faller under offentlighets och sekretesslagen. Och det är ganska vidspridd information, jag tror man missar ibland att den är väldigt, väldigt vidspridd. Och då säger Esam i ett ganska grovt uttalande att om du lägger en sån information i en amerikansk tjänst kan den betraktas som röjd. Och det är inget med sannolikhet att den faktiskt blir det, det har som gjort ett bra förtydligande. Det här handlar inte om sannolikheter. Om jag personligen säger, är det sannolikt att den kommer exponeras på det här via det här sättet? Nej, det är absolut inte sannolikt att den kommer att göra det. Däremot att en myndighet eller någon som förvaltar myndighetsinformation gör det är inte okej okay enligt lagen. Du får inte ens utsätta för risken att det görs. Du får inte ens utsätta för risken att den blir exponerad på det här sättet. Och så länge det finns ett lagrisk som gör det så finns den risken. Det vill säga inom EU har vi ändå ett gemensamt regelverk som säger att du måste samarbeta. Om det kräver data från mellanländer, då måste båda ländernas rättsprocess ha verifierat det innan du kan hämta data där. Det vill säga, skulle en tysk myndighet vilja hämta data från oss här i Sverige, då kommer de att gå och fråga det i Sverige och så är det svensk polis med svensk husrannsakan som bara gäller i Sverige, liksom som mm. kommer och, att utföra och då det. Då, det. Och då finns det inget? Då finns inget, inget problem. Och det skulle, det, fram innan CowDec kom till så var det precis som USA också gjorde. Mm. Och då kan man tycka att det kan ju vara bra, lite respekt för andra länders suveränitet och lag mm. också. Sen så, Ställs det direkt i den här problematiken då, vad gör vi med diktaturstater? Precis. Som vi kanske inte tycker. <laughs> Exakt. Jag ska bara nämna det snabbt innan mm. vi fortsätter här, men vi kommer att ha ett helt eget avsnitt angående Esams utlåtande, där vi dessutom ska ha lite gäster på besök mm. som ska få tycka till om den här, paneldiskussionen. liten paneldiskussion. För att det har varit extremt starka reaktioner och det har varit mycket åsikter, men Esam har stått fast vid att deras utlåtande och deras uttalande gäller. Men vi ska låta den till en helt eget avsnitt, yes. jag bara säger det. Men men fortsätta. Jo, det här var ju i alla fall ändå upprinnelsen till varför det blev, varför Esam reagerar som Precis. man gör. Och, det är som, och just det är inget med att, är det osannolikt att du skulle drabbas av det här? Ja, det är det, absolut. Otroligt. Men betyder det att förvaltare av uh, sekretessbelagd information får egenmäktigt slänga ut det i en sån tjänst? Nej, mm. det betyder inte heller. Så där har vi liksom problemet. Sen har vi ju mycket andra problem också med att använda de här stora internationella tjänsterna. Och det är inte bara just Cloud Act och de lagarna i sig, där man ibland ofta missar. Det handlar om administratörer. För att i en modern digitalt samhälle så handlar det inte om var datan fysiskt sparas någonstans. Men det är den vedertagna diskussionen Precis. som vi har hela tiden. Det är så viktigt att veta var datat ligger. Men det är egentligen helt relevant. Ja, vem har access till data? Exakt. Vem kan titta på det, vem kan läsa det, vem kan hämta ut det? Caset Transportstyrelsen var ja. ju exakt ett sånt exempel. Precis. Vem kan hämta ut den? Mm. Därför att låt oss förstå att i en digital värld, bara jag har access till datan kan jag kopiera den hur många gånger som helst. Det är det som är både för och nackdel med den digitala världen. Precis. Det är inte papper i i ett kassaskåp. Nej. Då är det svårare, då måste jag komma dit. I en digital värld så räcker det med att jag har access. Och då måste man diskutera och göra en vettig riskbedömning Okej, okay, jag anlitar en målleverantör. Mm. Vilka administratörer har då access till min information? Yep. Och Här kommer det till att sekretessbelagd information i till exempel Sverige har bestämda krav på hur ska en riskbedömning av alla som har administrativ access till den här göras. Och De ska bakgrundskontrollas enligt specifika normer och regler. Då blir man ju med en gång att alla som har access även hos din underleverantörer måste ju genomgå samma bakgrundskontroll. Precis. Det här är oftast ett knepig grej. Och för att vara tydlig, det här ryms inte i standardavtalen i någon av målen. Nej, nej, under inga omständigheter. Så att... och, nej, precis, och det här har vi diskuterat i andra sammanhang tidigare, men just det faktum när du köper en tjänst, och framförallt när du betalar för en tjänst, då är du faktiskt en kund. Mm. Men nästan alla köper tjänster, framförallt molntjänster, med standardavtal, för de är billigast. Mm. Och det finns ofta en orsak till varför ett standardavtal är billigt. Och när vi köper med premissen så billigt som möjligt, då löper vi risk att vi inte uppfyller andra kriterier som var viktiga för oss. Och det här har ju varit en stor debatt och egentligen varför vi själva gav oss i kast med den här branschen en gång i tiden var just att man uttryckligen sa att nej men reglerade branscher kan inte använda molntjänster. Jo det kan de, men inte på standardavtal. Mm. Och det är ju den anpassningen som måste ske. Men standardavtalet till din poäng är nästan alltid uteslutande globala, de, du, du, kan inte, du kan inte kravställa vem som har rätt till datat, vem som kan se datat, att den kan flyttas och så vidare. Och så vidare. Sen finns det andra olika varianter beroende på vilken leverantör man pratar med. Men till din poäng, vart sitter administratören som kommer åt det datat som du har i tjänsten? Om inte det redovisas, då kan du nog utgå ifrån att de inte är i det land du sitter i. Men sen finns det de som högt och klart deklarerar att ja, men de sitter i de här länderna. Ja, vad bra, då vet jag det, men det är ett undantag. Så här är, men det här är tillbaks till varför det här blir relevant och varför egentligen uttal utlåtandet också varit det intressanta det faktum att alla fokar på var datat ligger. Det är egentligen strunt samma om det ligger i USA eller om det ligger i Sverige eller om det ligger i Tyskland. Har du fortfarande administratörer som inte sitter i det land där du lägger datat så är det ju fortfarande enligt GDPR och enligt våra regelverk en data transfer. Och till din poäng, vem som helst kan kopiera hur mycket som helst, när som helst, om jag har access till datat. Risken mm. finns. Ja. Och här måste ju vara, räcker det inte bara med regelverken, utan här är ju också en vanlig ordinarie riskbedömning. För att det man inte ska glömma det är ju att det finns administratörer hos målleverantören. Men sen om målleverantören har i sin tur underleverantörer, har de administrativ access? Har de kollats och bakgrundskontrollerats på samma sätt? Och för att vara tydlig, det är den som väl bestämmer att lägga ut någon form av känslig information i en sån tjänst som är ytterst ansvarig att säkerställa att all, hela den här kedjan, ingen är glömd i den här kontrollen och riskbedömningen. Och då menar jag att då finns det dels lagar som öppnar för det här, men vi ska ju inte underskatta det faktum att om vi pratar om uppgifter som till exempel är känsliga för Sverige. Svenska uppgifter som handlar om svenska samhället som är känsliga för Sverige med risk av till exempel spionage eller någonting sånt. Ja. Om de uppgifterna administreras av svenska medborgare i Sverige så är det, vill jag påstå, en mindre risk än om de skulle administreras av medborgare i diktaturstater. Och det är inte för att de det är, är Per natur, är elaka Nej. människor. Men den staten kanske har ett annat intresse mm. av att komma åt svensk myndighetsinformation. Just. Det är ju en annan riskbedömning. Sver ja, svensk stat kommer ju inte att påtrycka sina egna medborgare att spionera på sig själv, för det behöver de inte. De vet redan informationen som står där. I Sverige har vi ju inställningen att det är etiskt fel att avlyssna någon annan. Vi hade FRA-skandaler mm. för inte allt för många år sedan. Det var ett men det är svensk inställning och vi tar lite den för givet att så måste det vara överallt annat. Vi har ju länder där uttryckligen där du vet när du åker till det landet så är du avlyssnad i mobilnät på wifi-förbindelser. Du kommer få varningar i din dator att du har en för alldeles för stark antivirusklient som är i vägen som gör att jag inte kan inte lyssna på din datatrafik. Det är en helt annorlunda kultur och inställning till vad är information och är den min eller är det statens och är det statens rätt att veta vad som florerar i alla nät? Jag menar, vi, vi, måste, vi måste släppa lite vår svenska godtycklighet om att allting är rosenrosa och fantastiskt överallt och det är jätteskandal när, när någon mutar någon. Det kan vara kultur att muta någon för att få en information som jag mm. behöver. Det behöver. Så att i det här förhållandet vi måste, och det är egentligen där vi börjar med mm. den här diskussionen, globala tjänster, men med lokala regler mm. och beteenden. Mm. För det är det det handlar om på av Vårt beteende i Sverige är inte internationellt. Vi måste släppa den tanken. Vi är ganska unika uppe i Skandinavien med hur vi ser på det här. Och vill vi behålla det Exakt. i krav, då måste vi säkerställa att det finns i avtalen, Just. att det är så här det ska bete sig. Men det kan vi vara tydliga med, då är det nog väldigt orimligt att du får ett standardavtal från någon av de här totalt globala, mm. som är enligt svenska normer och beteende. Mm. Jag vill bara ta ett exempel som jag stötte på häromdagen. Och det handlar om att jag ville göra en bakgrundskontroll av en nyanställd personal. Jag tänker inte nämna något specifikt land, men hon kommer från ett stort internationellt bolag sedan tidigare. Och de hade gjort en bakgrundskontroll lokalt i det land hon kommer ifrån. Då berättar de glatt att vi har köpt alla hennes originaldokument av bakgrundskontrollen. Ni har vad tyckte jag. Men nej, de har gått in i det landet från landets olika myndigheter och sånt och köpt all originaldokumentation. Det gör de när de anställer någon i just det landet. Jag kan tycka att... Det hade vi inte gjort i Sverige. Det nej. Det Eller ja, finns de fallen, hör av er i så fall. Men ja, jag har inte hört om det. Vi hade inte fått, och vi, många hade nog inte tänkt att göra det heller i sådana fall, nej. även om det gått. Så att, det är en tydlig grej att det finns en viss kulturskillnad här. Och just det här med att då, då kan jag tycka att det finns en poäng med GDPR ändå, som jag ställer mig bakom. Var vill jag bo? Ja, jag vill gärna bo i ett område där inte min bakgrundskontroll från myndigheterna är till sal. Till vem som helst egentligen. Nej. Vi är fortsatt jätteintresserade av att höra era åsikter i den här frågan. Har ni mera att komma med? Har ni förfrågningar om cloudakt lagar generellt eller om ni bara har egna upplevelser eller funderingar på vad det här faktiskt kan innebära för er, ert företag eller bara rent generellt? Hör av er till oss på citynetwork.se slash stacken. När diskussionen är inte klar, Kim, Nej. men tills vidare på tills återhörande. Vidare. Hubba! Mm.